Kan du inte testa... Du har väl laddat hem lite nya tv-spel, va? Ja, jag har fått hem några stycken. Kan inte du köra det här nya... Det här, vad heter det? Fist Fighter Deepest Down in the Darkest Delar av Sverige heter det faktiskt. Det översatt ifrån... Är det också ändå? För jag tänkte på det här. Nej, då kör vi den, förstår du. Det var ju Fight Fist Fuck in the Deepest Wood of Sverige. Mm. Men det är alltså inte det. Nej, du tänker nästan på den här expansionen. För det finns nämligen ytterligare, du vet, den här mörka som heter Fight in the Mother's Backside of the Darkest Mother in the Ass Downside Poor Underground Fist Fighters Dark Minions of the Largest Area. Det är ganska lång tid. Jag vet inte, det är i affären nämligen. Får man, den tar upp tre hyllor. För det är så långt paket. Ja. Ska vi starta spel? Alltså Fist Fight Fuck of the Deepest Wood in the Darkest of Sverige. Ja, inte Ocean-versionen då. Ja, jag kör den. Ja, vi testar den då. Ja. Sluta vela då. Nej, det är så då, det gång direkt. Det kunde ingen titelskärm på den jäveln. Titta nu, det här är så jävla spännande. För nu kommer vi in i den här borgen med en gång där. På något sätt, har du sett uppe här? Men man... Va? Är det bara att ta hängbrov in? Ja, vänta ska vi se, för det är så jävla svårt på något sätt. Men det går ju ett vallgrav där, va? Där tog jag det, för fan vad kul det är. Vad i helvete gjorde jag nu? Det dör jag ju. Vad hände? Men det klarade sig att ta upp den då. Men jag hann inte då. Nej, men då åkte du ju i vallgraven. Det hade ju gått att rädda. Ja. Då åkte ju batteripacket du också. Ja, men det är ju så när du pratar med mig. Det var väl för fan inte jag som pratade. Nej, det var det grannen. Hallå, kan du hålla käften? Du stod ju på kanten när du åkte ner. Nej, det gjorde jag inte. Sen baskade du till den där jävla dosan för att så du druttar i. Ja, för att din käft öppnar sig ja, nu för tidigt. Ja, kliver ner i vallgraven. Precis. Det är som att lyfta på hatten till död. Till precis, och det sa de i skolan. Kan du sluta för nu är det... Jaha, nu dog jag igen, ja. Man tackar, karljävel. När fan ska jag i ditt sällskap få komma till nivå 2? Det är största frågan. Nästan värt en miljon i det jävla programmet. Vem vill bli fitta? Ja, men här så är det frågan om att du lägger ju fram handen. Du vill ju att fan ska komma och ta dig. Jaha, dör. Sluta med lavetthelvetet nu. Lägg fram handen. Det är kul för de har gjort det. Det tog flera år. Nu är du ändå inne där på. Ja, inne i kasten. Ja, nu kommer bossen här. Får se. Jävel. Nej, men vad fan? Jo, men heja på mig då! Ja, men heja på mig! Hoppa upp! Du ska ju klättra, du ska ta tag i pungen och hyvarna ju! Du säger ju inte, kom igen Christian, du säger ju inte det! Ja, men för jag själv är ju inbiten i spelet! Ja, men jag kan väl inte veta att du inte är så jävla duktig på att heja på mig! Man kan inte klättra upp längs benen, man måste hoppa! Det är ju inte undra på! Man tar tag i pungen på och gör en liten frivolt upp! Det är inte undra på att du är med i elaget, din jävel! Känns kistan så här! För fan, du spelar ju så långt i divisionen så jävlen är med dig, för fan! Och när du har gjort det sen, det är då det bena viker sig på honom, och då har du han. Din jävla underground-socialist, dra åt helvete med dig. Jajamensan, nu åker vi. Ja, det är nu vi fäster presenningarna. Ja, men sluta nu. För fan, du, det är nu vi ska klättra tre steg upp. Men jag kan inte spela nu. Det är nu det ska gå bra, så då. Har du suttit och... Du tog mig igen, för fan! Det gick inte bra, nej, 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 du är igen, fan! Nu hann jag ju inte. Men vad gör du? Ja, men jag tycker ju synd om dig. Jag kan ju inte se det. Jag tål skitet. Jag kan ju inte. Nästa vecka ska vi ta och titta på det nya spelet. Som är alltså en föregångare till det här. Och det heter nämligen Pull Fist Fighter. The Dark Minions of the Fighting Flash. Do the right thing, you ass. Pull me, pull me. Take it or leave it. African edition. Mm. Det handlar om en babianhona, förstår du, som klättrar på träden. Säg inte mer. Det låter ju vara... Det ska få fantiseras lite. Ja, det just det.